klockan har nu hunnit bli 7:30. Jag har legat i sovsäcken i runt en halvtimme när jag varit vaken. Det har varit en kall natt faktiskt, det får jag erkänna. Jag har vaknat och kollat på termometern och det har varit ner mot 2 minusgrader. Och det är lite väl kallt för min sovsäck, så jag hoppas verkligen på att nästa natt ska bli varmare. Annars så har jag väldigt fin utsikt härifrån tycker jag. Lite härliga höstfärger. Nu ska jag göra lite frukost, byta om till vandringskläder och packa ihop. Så jag återkommer sen när jag är ute och vandrar igen. Klockan har blivit 8:50 och jag har precis börjat gå. Dagens mål, förlåt, dagens delmål är Bjäveröd. Där finns det en liten lägerplats. Så där hade jag tänkt luncha beroende på vad klockan är när jag har kommit dit. Jag försöker äta lunch vid 12-tiden. Tidigast, så att man ska falla med att gå resten av dagen också. Vädret är någon enstaka plusgrad. Väldigt fuktigt, rejäl dimma. Som ni kan se här utöver sjön. Men jag har fått i mig lite frukost. Allting packat och livet leker. Det här är Bjäveröd, det är vindskyddet. Där borta finns det gott om ved. Och för att komma hit så fick jag passera en liten fårhage. Det var väldigt lätt vandrat hit. Och nu ska jag fortsätta mot Ekeröd. Klockan är ungefär 9:15. Ett litet dammsystem här. Jag har bara gått några hundra meter. Men det är väldigt, väldigt rogivande ställe det här. Nu är det äntligen lite varmare och skönare att gå. Så jag har kunnat komma upp här lite. Jag har kommit till korsningen som ni ser bakom mig. Och det är korsningen mellan Ås till Åsleden och Nord till Sydleden. Så nu ska jag vända mot Ekeröd och Ås till Åsleden. Klockan är ungefär 11:45 och jag har tagit en rast för att laga lite lunch. Jag uppskattar att jag bara har max 2 timmars vandring, säger jag, framme. Så det är rätt så skönt. Jag hoppas på att jag kan börja slå upp hammocken vid 3-tiden. Och det var skönt att alltid fixa så att jag har gott om tid innan mörkret faller. Eller som det också kallas för, jägar-tv. Det behövs en, det räcker med en liten eld. Sen är allting frid och fröjd. Jag kom fram till Ekeröd. Var jag hämtade vatten. Och positivt överraskat att det fanns vatten här. Annars så brukar de flesta rastplatser stänga av vattnet nu i slutet av oktober, början av november. Så jag hade tur den här gången. Det behövdes, jag hade ungefär 1 liter vatten kvar, så det hade precis räckt till middag idag och sen lite diskning och frukost imorgon. Men sen så vet jag ju om att jag kommer passera Ekeröd, en litet samhälle, om man ska, ja, det är en shoppingmöjlighet där och så finns det en butik och sånt som man hade kunnat hämta vatten på, så att det
det hade löst sig ändå. Nu håller jag på att värma upp min mat. Där. Det blir en fisksoppa, en skaldjurssoppa med räkor. Och det ska bli spännande. Väldigt, ser väldigt mycket fram emot att få i mig lite mat. Jag har fått upp hammocken. Lite problem med att få den bra. Jag tyckte jag var lite bananaktig förra natten. Så vi får se om jag har fått den bättre den här natten. Jag hoppas det.